Varmt välkomna till dagens webbinarium om privat pensionssparande. Jag heter Ylva Wessén och är vd och koncernchef för Folksamgruppen. Vi på Folksamgruppen, vi förvaltar pensioner och sparande för 3 miljoner kunder. Men när vi pratar med våra kunder, då upplever vi att deras förväntningar på pensionen sällan överensstämmer med vad de faktiskt kan räkna med att få ut i pension. Och i den rapport vi släppt idag, då pekar vi på att ungefär hälften av svenskarna behöver ha ett privat pensionssparande för att nå upp till 80% i pension av sin slutlön. Och det bedöms som en rimlig nivå för att ha en trygghet på ålderns höst. Sedan avdragsrätten togs bort så är löneväxling det enda gynnade pensionssparandet. Och det är för anställda som har tjänstepension. Det här gynnar enbart höginkomsttagare. Du behöver ha en inkomst på 45 000 kronor i månaden eller högre. Det här tycker vi är otillfredsställande. Det är hög tid att införa en pensionssparbonus för även de med lägre inkomster. En matchning så att vi skapar ett incitament för de med lägre inkomster att börja pensionsspara. Och det är det vi ska tala om idag. Och det är därför som jag med glädje vill lämna ordet över till våra inbjudna talare och till dagens moderator Emma Lindberg som kommer ta oss igenom det här samtalet. Återigen, varmt välkomna. Ja, jag heter Emma Lindberg och jobbar med samhällskontakter på Folksamgruppen. Jätteroligt att det är så många som är med oss digitalt, såväl talare som ni åhörare. Och vi är jätteglada att socialförsäkringsminister Ardalan Shekarabi är med oss. Maria Malmer Stenegård, ordförande för socialförsäkringsutskottet. Tobias Baudin, ordförande i Kommunal. Och Mimmi Rönnqvist som är ordförande i Sak- och studentråd. Men för att ge er en bild, vi ser ju inte varandra allihopa av vem det är som deltar. Så har vi med oss riksdagsledamöter, journalister, våra kunder, representanter för fack och arbetsgivare, representanter för regeringskansliet och statliga myndigheter, pensionsbolag, pensionsrådgivare, övriga från finansiella sektorn, kollegor från Folksam och våra styrelser, men även pensionsintresserade individer. Och vi är också glada att Svensk Försäkring deltar som har utvecklat det här förslaget som vi kommer att prata mer om idag. Men innan jag lämnar över ordet till Ardalan Shekarabi så vill vi visa er en film som sammanfattar rapporten vi släppte som Ylva nämnde. Hälften av svenskarna skulle behöva ha ett privat pensionssparande för att nå upp till 80% av slutlönen i pension. Just nu så väntar vi på uppkopplingsmöjligheterna här med Ardalan Shekarabi. Det jag funderar på här, det är vad vi ska göra under tiden. Hur ser det ut? Okej.
rapporten? Jag har inte rapporten här. Ta punkterna i frågorna. Vad sa du? Ta punkterna i frågorna som du har. Tack. Medan vi väntar så kan vi sammanfatta de viktigaste punkterna i rapporten. Och det är att många 90-talister och personer födda på 00-talet, när de kommer ut på arbetsmarknaden, då kommer de få mindre än 60% av sin slutlön i pension, även om man räknar in tjänstepensionen. Och när man tittar på statistik från Pensionsmyndigheten över faktiska pensioner och ser just den här siffran som vi nämnde, då är det faktiskt hela 50% av svenskarna som skulle behöva ha ett privat pensionssparande för att komma upp till 80% av sin slutlön i pension. Och det är ju en nivå som bedöms vara rimlig, 80%. Och det saknas ju incitament i privat pensionssparande. Det har Ylva gått igenom. Och det vi tycker då, det är att den här pensionssparbonusen som ska införas, den behöver vara 20% av 12 000 per år. Och då blir ju det max 2400 per år. Och varför är det just förslaget matchning som vi har förordat? Jo, men det beror ju på att många uppfattar pension som komplicerat, och vi vet genom beteendevetenskapen att man måste göra det enkelt, det måste vara snabbt att förstå och det ska få dig att agera, för annars så tenderar vi att skjuta upp det som ska ske. Och när vi har gjort sådana här räkneexempel, då om man tar en undersköterska som har en lön på 25 000, då för att nå upp i bara 70%, då är jag alldeles strax redo. Nu tar jag klart det här räkneexemplet som är ganska spännande. För att komma upp i 70% av slutlönen, då skulle hon eller han behöva spara 750 kronor varje månad från starten av sitt arbetsliv för att nå upp i 70%. Och skulle det vara 80%, då är det 1400. I det här exemplet har vi rätten på 66-årig tid för att sluta arbeta. Men nu tror jag att vi har med oss Ardalan Shekarabi. Välkommen! Jätteroligt att du är här. Jag skulle vilja be dig egentligen börja med att berätta, din bild. Hur ser du på dagens och framtidens pensionen, och ännu mer specifikt, hur ser du på temat för rapporten idag? Behovet av stimulans till privat pensionssparande. The floor is yours. Framförallt stort tack till Folksam för det här initiativet. Vi behöver fler plattformar för diskussion och debatt om pensionsfrågan. Pensionsfrågan är en av de största frågorna för människor. Det är en fråga som diskuteras vid middagsborden. Det orsakar stress, oro. Och det finns en förväntan att vi från politikens sida breddar pensionsdebatten och framförallt löser de utmaningar som finns. Häromdagen så satt jag och tittade på det svenska filmarkivet. Så där kan man då söka ämnesord och få fram historiska filmklipp. Jag sökte på pensioner och då kom det fram propagandafilmer från 30-talet, från 40-talet, från 50-talet, från olika politiska partier, från högerpartier, från socialdemokratiska partier, som visar att redan i mitten av 1900-talet var pensionsfrågan en av de absolut mest avgörande frågorna för människors trygghet och människors känsla av ekonomisk trygghet. Har vi tur som vi blir alla gamla, då vill vi ha den ekonomiska tryggheten. Vi vill ha en högre ekonomisk standard. Och framförallt människor som lever i ett samhälle som bygger på ett samhällskontrakt där man gör rätt
för sig och arbetar och betalar skatt förväntar sig att den dagen man slutar arbeta på grund av ålder, att då finns det en ekonomisk trygghet som gör att man får tillräckligt hög ekonomisk standard. Vi kommer inte ifrån att vi har ett problem. Och det är att väldigt många människor i Sverige inte får tillräckligt höga pensioner. Trots att de har jobbat och kämpat och slitit ett helt yrkesliv. Det är väldigt många som får allt för låga pensioner. Och som tvingas därmed sänka sin ekonomiska standard den dagen de är pensionärer. Det var ju inte riktigt det som var tanken ju. Tanken var att man skulle få behålla en bra ekonomisk standard. Men här finns det ett problem och det är att pensionerna är för låga för många grupper. Därför så har vi ju en dagordning nu i politiken som handlar om pensionshöjningen. Vi genomförde tillsammans med partierna i pensionsgruppen höjningar av grundskyddet här i 1 januari. Där taket i bostadstillägget höjdes och garantipensionen höjdes. Nästa år kommer pensionstillägget som är en höjning på drygt 7000 kronor per år för de pensionärer som har jobbat under ett långt arbetsliv men som har haft låga löner och som därmed har låg pension idag. De får en höjning nästa år. Och pensionsgruppen och dess partier intensifierar nu arbetet med att titta på avgiftsfrågan så att vi kan höja inbetalningarna till pensionssystemet. Och därmed också skapa förutsättning för fortsatt höjda pensioner. För höjda pensioner behövs även om vi nu tar ytterligare ett steg nästa år. Det återstår mycket. Genomsnittspensionen i Sverige på allmänna sidan för kvinnor är 11 600 kronor innan skatt. Och då ska man komma ihåg att i jämförbara länder så är till och med garantinivån betydligt högre. I Danmark är ju lägsta nivån på pensionärer runt 20 000 kronor, drygt 20 000 kronor. Vår genomsnittspension för kvinnor är 11 600. Vi har en lång resa att göra om vi ska komma upp till nivåer som gör att människor kan få en godtagbar ekonomisk standard. Vår prioritering är nu höjda allmänna pensioner. Det är det vi jobbar med i pensionsgruppen. Och en förutsättning för fortsatt arbete är att vi genomför hela pensionsöverenskommelsen. Partierna i pensionsgruppen kommer överens om en paket, en pensionsuppgörelse som rör frågor som pensionsåldrarna är också en viktig fråga för nivåerna på pensioner. En reformering av premiepensionssystemet. Översyn av tjänstepensionsregleringen på skattesidan. Men också frågan om en översyn av pensionsavgiften. Vi är just nu i en intensiv och kritisk fas som handlar om genomförandet av den här pensionsöverenskommelsen. Om vi nu om ett år kan konstatera att pensionsöverenskommelsen i sin helhet har genomförts. Och vi har levererat till medborgarna utifrån partierna i pensionsgruppen kom överens om förra mandatperioden. Då kan vi ta nästa steg i pensionsdebatten. Och det är rimligt då, efter att vi har löst en del av de utmaningar som vi har på den allmänna sidan, att vi i nästa steg efter att ha löst problemen på allmänna sidan också tittar på frågan om privat pensionssparande. Jag möter många där ute som efterlyser ett enkelt, tryggt, säkert sätt att pensionsspara också som medelinkomsttagare. Och vi är ju idag ett land som har ett subventionerat pensionssparande för höginkomsttagare genom det skattemässigt gynnsamma löneväxlingen. Men som saknar en skattesubventionerat pensionssparande för människor med låga och medelinkomster. Det är en relevant frågeställning som måste nu diskuteras av politiken efter att vi har löst problemen på den allmänna sidan. Efter att vi har reformerat premiepensionssystemet. Efter att vi tagit tag i frågan om avgifterna till pensionssystemet och åldersfrågan så är det rimligt att vi nästa steg faktiskt diskuterar frågan om möjligheterna att göra privata pensionssparingar besparingar för också människor som har vanliga inkomster. Det är märkligt. Men får jag ställa en fråga där? Absolut, förlåt, jag hörde inte dåligt. Nej, det är inte lätt att höra frågor. Men du säger att vi måste ta tag i de allmänna pensionerna och det som redan finns på agendan nu. Men alltså, det kan ju ta ganska lång tid. Så att om man skulle liksom... Ja. Nej, det ska inte ta lång tid. Vi har en pensionsöverenskommelse som i detalj beskriver vad som ska göras. Mm. Och det som vi arbetar med just nu är premiepensionsreformeringen och åldersfrågan, en höjning av pensionsåldern. Det finns
förutsättningar att lösa de här frågorna inom det kommande året. Ja, just det. Så att redan nästa år så skulle vi kunna tänka oss att det här kommer upp på agendan då, en incitamentslösning för att underlätta för alla de som behöver och vill ta ett eget ansvar. Under förutsättning att pensionsöverenskommelsen nu genomförs och vi har leverans på de punkterna som ingår i pensionsöverenskommelsen, så finns det förutsättningar för pensionsgruppen att ta nästa steg och fokusera på nya frågor. Och jag anser att det är logiskt också att en av de frågor som behöver diskuteras är ju möjligheten att spara till sin egen pension för låg- och medelinkomsttagare efter att vi har löst frågan om allmänna pensioner. Just det. En specifik fråga. Jag tror ju att du har tittat på det här förslaget som vi har. I det svenska förslaget som vi nu talar om, då säger vi att man skulle kunna få 2400 kronor till ett tak på max 12 000 matchning per år, alltså privat pensionssparande. Våra nordiska grannländer, de har liksom andra typer av lösningar, det är mer avdragslösningar, men de har ett tak upp till 50 000. Är det egentligen alldeles för modest att föreslå en matchning upp till ett privat pensionssparande på 12 000 kronor om man nu gör en internationell utblick både mot våra nordiska länder och även i övriga OECD, så har ju nära på alla andra länder någon form av statlig stimulans. Först ska jag säga att vi måste hela tiden påminna oss om att vi har en statlig stimulans, men vi har det bara för höginkomsttagare. Mm. Här finns det en orättvisa. Ja. Det är väldigt gynnsamt för höginkomsttagare att löneväxla. Och vi har egentligen få begränsningar i tjänstepensionsavsättningar som är skattesubventionerade i praktiken. Men sen nivåerna för en framtida diskussion om möjligheterna att göra ett skattesubventionerat pensionssparande, det måste naturligtvis diskuteras, men något vi kan vara säkra på är att vi måste ha en fördelningspolitisk aspekt på konstruktionen i debatten. För att de problem som har funnits med de tidigare uppläggen, och en av orsakerna till varför tidigare uppläggen har avskaffats, det är ju att de slog fel fördelningspolitiskt. Just det, men det har ju vi också konstaterat. Den aspekten måste vara med, och det är klart att då måste också, då är det rimligt att vi har en debatt på nivåerna på skattesubventionen. Mm. Jättebra. Stämmer det att du har en minut kvar? Jag har en minut kvar. Jättebra. Vi skulle jättegärna vilja låta några av dem som har skickat in frågor. Åtminstone vi tar Kajsa för att avgöra hur mycket vi hinner. Och, ja. Det låter som att det finns någon form av flexibilitet från din sida. Vad bra. Absolut. Då kör vi igång. Det har kommit in några frågor och jag börjar med den första, som är att du säger att fokus nu är att höja de allmänna pensionerna, men kan man inte göra flera åtgärder samtidigt? Min erfarenhet av arbetet i pensionsgruppen nu i över ett år är att vi måste ta en sak i taget. Och vi har tillräckligt många utmaningar vad gäller genomförandet av pensionsöverenskommelsen. Vi har starka krafter som motarbetar reformeringen av premiepensionen. Och vi måste ta tag i de frågorna och leverera och genomföra pensionsöverenskommelsen för att kunna ta nästa steg. Vad bra, tack. Då kommer det en fråga till. Hur ska den yngre generationen som kommer ut sent i arbetslivet lösa sin pensionssituation om de inte klarar av att jobba till fram till 67 eller 68 år, beroende på vilket yrke och arbetsmiljö man har haft? Kan vi ställa om frågan in till? Hur ska den yngre generationen som kommer ut sent i arbetslivet lösa sin pensionssituation om de inte klarar att jobba fram till 67 eller 68 år, beroende på vilket yrke och arbetsmiljö de har haft? Ja, dels måste vi jobba med att förbättra arbetsmiljön, och vi hade faktiskt ett möte med parterna så sent som igår om det temat, och vi kommer att sätta större fokus på arbetsmiljöförbättringar. Det gör vi tillsammans med ministern på arbetsmarknadsdepartementet. Men sen måste vi ha en ventil för den som sliter ut kroppen. Det har vi ju inte idag. Till skillnad från alla andra jämförbara länder så finns det ingen ventil för de som har slitit ut kroppen, vilket gör att väldigt många i Sverige sliter ut kroppen, förlorar sin arbetsförmåga utan att få en ekonomisk trygghet, och en hel del tvingas ta sin ålderspension i förtid, vilket gör att de går från en redan låg pension till ännu lägre pension och sänker sin pension livet ut. Så därför är det oerhört viktigt det arbete som pågår just nu i utredningen om sjuk-
aktivitetsersättning. Att den utredningen som leds av Samuel Engblom också tittar på frågan om äldre regler. För vi sticker ut här i internationella jämförelser. Vi är sedan 2008 enda landet i Norden som saknar en ventil för de som har jobbat länge och slitit ut kroppen men inte nått upp till pensionsåldern. Jättebra. Då tror jag att vi måste tacka dig som har andra åtaganden och jätteintressant att lyssna till det du berättade om det pågående arbetet och vi lyssnade förstås med särskilt stora ögon öron till det som är, ligger inte alls många månader bort som vi tolkar det hela. Tack så mycket. Så nu är det dags för nästa del av programmet. Fortfarande samma tema, men en ny konstellation. Då har vi Tobias Baudin, Mimmi Rönnqvist som sagt, Maria Malmer Stenegard, Anna-Karin Laurell. Och alla kommer få börja med en, liksom några inledande ord för att sätta scenen och därefter tar vi samtal och frågor. Jag skulle vilja be Tobias att börja. Ja, tack så hemskt mycket. Hoppas såklart att jag hörs bra. Det är den vanliga frågan man ställer i dessa tider. Jättetacksam för att få möjlighet att vara med här i ett väldigt intressant och spännande ämne, och låt mig då inleda med att säga att jag har definitivt ingenting emot individuellt pensionssparande. Jag ska återkomma till det, men för Kommunals del så är ju inte det som står högst prioriterat på dagordningen i dagsläget, utan det är ju det allmänna pensionssystemet som verkligen nu behöver förbättras, och det är någonting som vi jobbar stenhårt med. Och det finns på flera sätt vi kan visa på bristerna i det allmänna pensionssystemet. För det första så är det fakta att medlemmarna i Kommunal inte orkar jobba längre än 64 år. Det gör att de tvingas ta ut sin pension så tidigt, och många också lägre än 64 år. Då lever man med en pension som blir låg resten av livet. Det är en defekt med så, som vi ser blir efter det här pensionssystemet som vi har. Det andra är att det skiljer alldeles för lite på den som jobbar och inte jobbar. En person som är född 1980 och jobbar nästan 50 år riskerar att bara få ungefär en tusenlapp mer än den som inte har jobbat alls. Det är inte okej, och det är inte trygghetssystemet som är för höga, låt mig vara tydlig med det. Och det andra är att man måste jobba också väldigt länge. En person som är född 1960 och har 25 000 i månaden måste jobba till 70 år. 70 år om man född 1960 får inte bli beroende av trygghetssystemen. Det här håller såklart inte. Vi har massor med lösningar. Jag vill bara nämna några stycken av dem. Det första är såklart arbetsmiljön. Den måste bli bättre. Regelverket för sjukersättning måste lättas upp. Det är galet idag att en 23-åring bedöms på samma sätt som en 63-åring för att få sin sjukersättning. Här måste bland annat ålder vägas in, och det är bra nu att Shakarabi som var innan mig här också tillsatt den här utredningen. Det måste bli möjligt att jobba heltid, och respektavståndet för den som jobbar och icke jobbar måste bli större, och det är därför också otroligt viktigt att även om det tar lång tid att avgifterna i pensionssystemet höjs. Och så såklart då heltidsarbete måste bli norm en gång för alla. Och sen som lite extra där, när vi har gjort allt det, då ska vi också se till att vi inför någon form av förtida pension. Vi sneglar såklart på Danmark och ser att det inte är rimligt att man ska behöva söka sjukersättning. Jobbar man som undersköterska, ja, men då tycker jag det är rimligt att man ska kunna ha en lägre pensionsålder än andra. Och helt avslutningsvis så bara några kommentarer. Jättebra att ni gör det här från Folksams sida. Jag tror det här är helt rätt. Det nämndes ju här, frågan tyckte jag var intressant. De som kom in sen på arbetsmarknaden, man vill att plugga länge. Ja, men de kanske behöver spara själv. Nyanlända tänker jag, eller kanske där också. Man måste kunna hitta sparande former själv också då. För mig är det otroligt viktigt att det finns en låg
inkomstprofil på det här, och det tolkar jag verkligen också som ett förslag från Folksam här. Så att, och jag tycker också det är rimligt, ni pratar om 80%, vårt mål är 70%. Och där tycker jag vi kan kroka arm med Folksam. När vi först har fixat det allmänna pensionssystemet så att man får 70%, för det är vårt mål. Då kan ju de extra 10%, ja men det kanske är rimligt att det ska vara individuellt pensionssparande. Så att sy ihop säcken här, vi brukar prata om pensionssystemet, tjänstepensioner, grädde på moset. Då får privat pensionssparande vara det där körsbäret på moset. Det här låter bättre med tuben än jag säger det, för vad äckligt att äta grädde, mos och körsbär. Vi hoppas ni fattar vad man menar. Tack ska du ha. Tack så mycket, Tobias. Då ska vi se här. Vi återkommer till mycket av det du sa, jätteintressant. Förlåt, min stora mörväg. Då är det Mimmi Rönnqvist, sak- och studentråd. Vad är dina liksom inledande tankar kring temat för seminariet? Och även rapporten är ju förstås jätteintressant. Och jag antar att du tar ett särskilt ungdomsperspektiv med tanke på din organisation. Ja, det stämmer bra. Tack så mycket. Och tack för att jag får vara här och vara med. Sak- och studentråd är en utav de tyvärr få ungdom, som vi kan kalla oss för det, organisationerna som pratar om pensioner och som jobbar med det här. I den bästa av världar så skulle väl jag önska att den allmänna pensionen och tjänstepensionen tillsammans skulle ge ett drägligt liv på ålderns höst. Jag är ju 90-talist och 28 år gammal i skrivande stund. Enligt de här riktlinjerna som har kommit tidigare i riktåldern så ska väl jag gå i pension när jag är 70, tror jag. Så att den här rapporten är beräknad på att jag ska gå i pension när jag är 65. Och det tror jag inte att jag kommer kunna göra om jag inte vinner jättemycket pengar eller något. Hittar pengar någonstans, jag vet inte riktigt. Jag är lärarstudent, kan jag också berätta, så att jag kommer att jobba i gymnasieskolan förhoppningsvis om jag får något jobb framöver. Men jag tycker, Sak- och studentråd tycker att man helst av allt skulle slippa privatpensioner. Att informationen kring pensionssystemet behöver bli betydligt bättre. Som jag sa så är jag lärarstudent, pluggar samhällskunskapslärare. Och jag har inte fått lära mig någonting om pensionssystemet i min lärarutbildning. Det är ett problem. Men sen att man också vet att det är viktigt att arbeta heltid, att det är viktigt att man liksom vet om hur en sen etableringsålder påverkar sin pension. Och ja, jag tror att ett första steg som från Sak- och studentråds sida, så vi är inte pensionsexperter, inte experter på att räkna ut, men vi ser det som ganska uppenbart att det första man skulle kunna göra är att avsättningen till den allmänna pensionen borde vara det som man ursprungligen tänkte att den skulle vara till att börja med. Ja, jag är inte lika långrand, det är inget illa med Tobias, men jag fattar mig kort, så fortsätter vi. Tack så mycket, Mimmi. Då går vi vidare och jag vill erbjuda möjligheten, eller hur man ska uttrycka det, Maria Malmö Stenegard, som är som sagt ordförande i socialförsäkringsutskottet. Hur ser du på de här frågorna som vi diskuterar idag? Vad säger du? Först och främst tack så jättemycket för en väldigt intressant och välskriven rapport. Det är ju otroligt viktigt att människor tidigare och i större utsträckning tänker på sin ekonomi som seniorer. Och därför är det så värdefullt. Från ljudet. Jag bara tidigt. Nu är du tillbaka. Glädjande nog så blir vi ju allt äldre. Varje dygn så ökar medellivslängden med 3,5 timme. Du försvann i alla fall för oss. Skulle du kunna bara ta dina första meningar så att vi inte kom rakt in i... Hör ni mig nu? Vi hör dig nu. Men om du bara kan typ börja om ursäkta mig. Nej, men jag vill börja med att tacka för en väldigt välskriven rapport. Och så sa jag att det är ju väldigt viktigt att vi tidigt börjar tänka på vår ekonomi som senior. Och precis som Mimmi säger, vi är nog inte jätteduktiga på det när vi är unga studenter. Men vi borde bli mer medvetna om det. Och här tror jag att skolan spelar en väldigt stor roll.
sen kommer jag då in på medellivslängden. Vi vet ju att den ökar med 3,5 timmar per dygn. Och det är väldigt glädjande, men vi har fastrotade normer som gör att vi fortsätter i princip att gå i pension när vi är 65. Och då förstår ju var och en att den pensionsinbetalning som görs, den ska ju vara mycket, mycket längre och täcka fler år. Och då tror jag att det krävs många åtgärder nu som vi också jobbar med i pensionsgruppen för att höja pensionerna. En sån tycker jag är den ökade jämställdheten som för mig är väldigt prioriterad. Vi ser ju hur vi är oerhört jämställda fram till att vi får barn, och sen helt plötsligt så fortsätter mannen, om man ska generalisera, och göra karriär, medan kvinnan står tillbaka, och ganska snabbt så får ju det konsekvenser för karriären naturligtvis, också för pensionerna. Så det tror jag att vi behöver hugga tag i. Men också de viktiga reformerna med höjd pensionsålder som vi jobbar med nu i pensionsgruppen, som också är avgörande. För oss moderater så är det centralt att det lönar sig att jobba, men också att ha jobbat. Med det pensionstillägg som vi har beslutat om i pensionsgruppen, som är tillfälligt ska tilläggas, så får man 470 kronor mer efter skatt. Men därutöver så har ju vi moderater nu föreslagit att man helt jämnar ut skillnaden i beskattning mellan arbetstagare och pensionärer, och det skulle då med vår budget ge 300 kronor ytterligare per månad för pensionärerna. Och sen slutligen, vi får inte glömma bort att de många jobbskatteavdrag som vi har genomfört, särskilt riktat mot de lägre inkomstnivåerna, har ju också fått till konsekvens att många har betydligt mer disponibel inkomst som också kan användas till sparande, vilket då är viktigt för att få det här körspärret på moset. Så att säga. Jag stannar där. Tack så jättemycket, Maria. Och då tänkte jag ställa några frågor till min kollega här. Anna-Karin, chef för affärsområde Liv på Folksam. Berätta, alltså, vi har ju pratat lite här, 90-talist, 00-talist. Förväntningar på pensionen, vad blir det? Och hur ser du, finns det liksom hur ser du utifrån Folksams perspektiv? Finns det en medvetenhet om behovet att spara bland de kunder som folk som har kontakt med? Det är ju så här, när vi har gjort rådgivning med våra kunder så blir det ofta en ganska så här bryskt uppvaknande kring hur mycket får jag kvar om jag jobbar till jag blir 65. Och då räknar vi ändå in allmän pension och tjänstepension. Mm. Och då får man kanske veta när man är 48-50 att man borde ha sparat kanske då 1500 kronor i månaden sedan man var 30 år. Mm. Så man ligger lite efter. Så det är ju, där ser vi ju att de flesta faktiskt inte har den kontrollen. Mm. Men vad vi också vet är ju att när vi gör undersökningar så ser vi ju bland till exempel då Kommunals medlemmar, och det här känner ju Tobias säkert till, så ser vi att där finns en hög medvetenhet att jag måste spara, men det är kanske svårt att få pengarna att räcka till. Och om vi tittar lite bak i tiden när det fanns en subvention, då såg vi ändå att både män och kvinnor sparade ungefär lika mycket, trots att kvinnorna faktiskt jobbade deltid i högre grad. Så det fanns ju då det incitamentet gjorde ju ändå att man sparade mer. Mm. Så det är därför vi driver den frågan och tror att den är väldigt viktig för att komma över den här tröskeln. För man tänker mycket när man är 90-talist, det är ju så långt bort. Mm. Jag orkar inte, det är krångligt, jag kan göra det sen. Man kanske ändå är död då. Och det finns massa olika försvar. Så för att komma över den tröskeln så tror vi väldigt mycket på att man behöver någonting för att puffa in människor. Sen tror jag väldigt mycket på det som har nämnts här, som handlar om utbildning, kunskap. Mm. Och där har vi som har vartannat hushåll försäkrat i Folksam ett stort ansvar, tycker jag, som samhällsaktör att vara med och bidra i en slags upplysningskampanj kring hur viktigt det är. Så att, men jag tror att medvetenheten ändå finns hos vissa att man måste spara, men att man har svårt att komma igång. Den här startbonusen, om du som har ändå tittat lite på det här förslaget, hur viktig är den i sammanhanget? Det, alltså för unga då som börjar spara innan de är 25. Men jag tänker just det som vi hörde från Saco studentråd här, att just få det här, det hörde vi ju tydligt att vi vet inte så mycket, vi behöver mer kunskap, och då kan just det vara det som gör att man sätter igång. Mm. Så jag tror på det. Jag tror på den typen av belöning, för att man tar ju också ett ansvar för sin ålderdom på ett sätt som kanske inte alla gör. Det är ju ändå någonting man tar ansvar helt enkelt. Mm. Mm. Om du skulle liksom avsluta eller ge liksom dina
låt säga 3-4 bästa råd till någon som är dina barn eller andra som du träffar på eller som folk som träffar på som är 00-talister eller 90-talister. Vad är det man ska tänka på? Det är en ganska bra fråga och den är ganska lätt för mig. För jag har nämligen 5 ungdomar mellan 20 och 30 år, inte i mitt hushåll men utflugna. Och det jag säger till dem, det handlar om tjänstepension. Se till att du arbetar någonstans där det finns tjänstepension. Vi vet ju att 9 av 10 som arbetar idag, omfattas ju av tjänstepension. Men det är väldigt viktigt. Det tänker de ju inte alltid på. Sen tycker jag just det här med att börja pensionsspara och göra det tidigt, det vi har sagt nu, alltså komma igång och få det gjort. Och sen är det att leva jämställt. Och det har vi också hört här Maria prata om, att just att se till att om man lever i en relation där det är så att den ena kan vara hemma med barnen med, att man ser till att man sparar så att det blir jämställt för båda, så att ingen blir förlorare beroende på val man har gjort i familjen. Det är väl de viktigaste sakerna. Ja. Ja, men intressant. Då ska vi se här. Då tror jag att jag skulle vilja ställa en uppföljande fråga till Maria. Du pratade mer allmänt, men självklart är allmänna pensionen i fokus. Och jag vet ju att ni står bakom liksom, pensionsöverenskommelse och inte har liksom, något specifikt mål för Moderaterna, men... Hur ser du på att faktiskt ha någon form av statligt incitament till privat pensionssparande? Är det någonting som ligger nära till hands för dig och Moderaterna att plocka upp om på ner att det dyker upp här om några månader i pensionsgruppens samtal? Då ska jag först kolla om jag hörs innan jag börjar babbla på här. Hör ni mig? Japp. Ja, vad bra. Jag är väldigt positiv till att man har bra villkor för sparande och att vi ser ju till exempel att ISK ger bra villkor som inte fanns när man förr hade möjlighet till avdrag för pensionssparande. Men däremot är vi moderater tveksamma till att peka på vad människor ska spara till. Det kan vara väldigt olika vad man vill prioritera beroende på var man befinner sig i livet och hur en situation ser ut. Så därför så vill vi att det ska vara gynnsamt att spara, men vi vill också prioritera att människor får lägre skatt på sin arbetsinkomst så att det uppmuntrar till att fler jobbar och till att man också har möjlighet att själv välja vad man vill spara i. Bra. Medan jag ber att få ta en fråga till med dig innan vi går vidare till nästa person. När vi talade vid innan så pratade vi lite om de här, vad ska vi kalla det för, svallningarna i pensionsgruppen som har varit kring principen att man ska finansiera det inom pensionssystemet. Liksom, känner du dig lugn och trygg att ni kommer i närtid liksom komma överens om just de allmänna pensionerna, eftersom det i alla fall Ardalan Shekarabi uttryckte det som att man behöver ta dig ändå lite grann i steg? Jag tror att det enskilt viktigaste nu är, precis som Ardalan säger, att vi genomför det vi faktiskt har kommit överens om och de följdändringar som behöver göras för de höjda pensionsålderna. För det är nog det enskilt viktigaste nu på sikt. Jag tror att det är avgörande att vi behåller en stabilitet i pensionsgruppen. Att vi inte tittar på den korta sikten och genomför ryckiga beslut som egentligen då belastar budgetsidan. Utan att vi fokuserar på den långa sikten. För det är någonting vi vet så är det att svenska pensionärer har tjänat på att det finns en politisk stabilitet i den gruppen. Så att det är nog på ett makroperspektiv otroligt viktigt för framtida pensionsnivåer också. Ja, just det. Mimmi, jag tänker en fråga till dig. Du sa att du hade önskat att det inte skulle behövas något privat pensionssparande. Ändå så ser vi ganska tydligt att det finns ett sånt behov för den allmänna pensionerna plus tjänstepensionen levererar inte. Och du konstaterar att många unga tycker att pension ligger långt fram i tiden och så vidare. Skulle ändå kunna vara liksom lite mer specifik kring just hur du ser på det här med privat pensionssparbonus och startbonus, vad är det vi kallar det för? Startbonus, vad heter det? Ja, startbidrag.
Lite mer specifik kring, nej men alltså det är klart att vi måste ju spara lite privat om man vill ha körsbäret på potatismoset. Vi brukar säga persiljan på pizzan. Men det är klart att det kommer man ju måste göra. Jag tycker att den här startbonusen är bra, för jag tror precis som ni var inne på nyss, så tror jag att det kan liksom nudga unga att starta ett privat pensionssparande. Det hade nog nudgat mig att göra det. Men jag tror att åldersgränsen ska vara lite högre. För att etableringsåldern är ju väldigt hög. Vi har en väldigt stor andel som går ut i högre utbildning direkt efter gymnasiet, men också hela vägen upp till 30-strecket och därefter såklart. Men en stor andel är där innan. Så att jag skulle säga att man kanske ska ha den lite högre upp. För att många har inte något fast jobb och kanske inte har en möjlighet att spara alls. Inte ger sig in så mycket i bankvärlden och hur, med rådgivning och sådär. Och det kan ju snarare bli då ännu svårare att börja privat pensionsspara om man dessutom får reda på att man har missat en nice bonus. Även om det i sammanhang kanske inte handlar om jättestora pengar, så kan det ändå kännas lite knepigt. Så jag skulle säga 28, 29, någonting. Där tycker jag att en sån gräns skulle ligga i sådana fall. Men jag tycker att den här startbonusen är bra, för jag tror att det också gör att man kanske kommer till en sån här rådgivare. Man börjar söka information, för informationen finns där. Det finns jättemycket bra information och det finns jättemycket bra uppdrag till myndigheter och ha en massa information tillgängligt och sådär. Men det är så många som ligger fredag kväll och googlar på Pensionsmyndigheten, tror jag eller ej. Bra. Jag tror jag passar på att flytta över den frågan till Tobias, den här startbonusfrågan. Innan du ska få svara på frågan, så du berättar inte så jättemycket. Ni har ju gjort rapporter om den här efter sista löneutbetalningen om privat pensionssparande, där ni såg hur det såg ut när avdragsrätten fortfarande fanns. Och då, ja, Anna-Karin har ju nämnt det här, men att det var ju fler kvinnor sparade relativt sett mer än män trots låga inkomster. Och att det incitament som fanns då verkade då vara mer betydelsefullt för kvinnor. Och du välkomnar ju liksom det här initiativet, men berätta lite mer liksom. Ni gjorde den här rapporten, ni har tittat på den här frågan ganska länge, även om ni med ännu större kraft jobbar med de allmänna pensionerna. Har den här rapporten och den här diskussionen, kommer de hjälpa dig i dina interna diskussioner, både med dina kollegor och medlemmar, men även gentemot politik? Nej, men tack för den frågan, och jag börjar känna mig lite rutinerad nu, för jag tänkte att nu ska jag prata om allt det jag tror kommer få frågor om i efterföljande samtalet. Därför nämnde jag inte så mycket om den här efter sista lönebetalningen, för jag tänkte att du kommer säkert in på det, och det gjorde du väldigt förtjänstfullt. Och det stämmer ju, vi tog ju fram en sån rapport, den blev färdig 2016. Jag vet att det första jag skrev på när jag blev vald ordförande i kommunal 2016, som borde ha gjort 2015 då. Och jag tycker precis det där du är inne på är ganska intressant, och därför är min bild att det var nästan bara kommunal. Då ska jag erkänna att jag är i LO-ledningen och sa att nej, vi ska inte lägga pengar på pensionssparande, vi ska lägga det på allmänna pensionssystemet. Och då var det ju kommunal som var tveksamma. För man såg ju i den här rapporten att medlemmarna i kommunal, kvinnorna, 80% kvinnor, sitter inte och rullar tummar, utan de sätter igång och pensionsspara. Och det intressanta är, den här har man gjort då, vi har ju ett pensionärsförbund som heter SKPF. Vi tittade på de medlemmarna och såg att en kvinna i SKPF tog ut 930 kronor i månaden på sitt pensionssparande privata, medan en man tog ut 765 kronor på sitt privata pensionssparande. Alltså kvinnorna, hör och häpnade, högre i sitt pensionssparande. Och det tror jag är för att man är extra rolig. Man vet att man har haft lägre lön. Man har jobbat deltid. Här måste jag spara om inte jag ska bli rejält fattig pensionär, som har gjort det här. Så att kvinnorna kommer att vara bättre på att spara än männen. Sen tyvärr så var det tillbaka i det gamla. Männen i kommunal har 1000 kronor mer i tjänstepension, och 2000 kronor mer hade männen i SKP.
på det allmänna pensionssystemet. Och det är därför just att det här tyvärr, när man då tog bort den här avdragsrätten, drabbade kvinnorna i Kommunal. Så därför så, ja, missförstå mig rätt nu. Alltså det är inte det privata pensionssystemet som ska se till, pensionssparandet som ska se till att man inte blir fattig pensionär. Men det ska vara det där nu, körsbäret på mot. Jag ska hitta en mycket bättre likelse till nästa seminarium. Men för att kunna göra det lilla extra, så borde det vara. Men tyvärr är verkligheten en annan. Medlemmarna kommer att spara för att inte bli fattiga, för att klara sig på sin pension. Och, så därför så, ja, jag förstår att vi var kritiska när man tog bort och tänkte att få se om man återställer eller om man fixar pensionssystemet så att det inte behövs, att det blir jämställt. Och det har det ju definitivt inte blivit, och det kommer ju ta en väldigt lång tid. Så att det är därför jag säger att, nej, men vi tror att folk som är inne på någonting på rätt väg här. Men det är klart, samtidigt är det ju så som både Anna Shekarabi och ordförande i socialförsäkringsutskottet säger, det är klart det finns en prioritetslista, och då tyvärr kommer ju privatpensionssparandet långt ner även på vår lista, men den finns där, och den är viktig och den ska inte glömmas. Så jag vill bara säga till folk, jag tror när ni pratar om det här att 80%, det är en tanke som jag gillar, för jag tror någonstans 70% dit ska vi baske mig innan jag slutar att jobba fackligt. Då ska man ha 70% i pension. Men att ta ända till 80, det blir nog ganska tufft och långt steg. Och då blir det verkligen det där på moset. Eller den där jordgubben på gräddtårtan som jag ska ta som liknelse nästa gång. Då blir det verkligen det är tänkt för. Så där tycker jag ni är helt rätt väg. Fortsätt vara en nagelöga både på oss i fackföreningsrörelsen, tror jag, och politiken. Tack så mycket, Tobias. När vi satt och planerade det här webbinariet så satt jag själv och funderade. Det är så himla mycket siffror. Så att jag var inne på att man skulle liksom fylla upp sin kropp för att se liksom var ligger 80% eller 70%. Och det skulle kännas ganska jobbigt om huvudet trillade av eller toppen på pensionspyramiden. Men 80% är helt klart bättre än 70%. Då har man mer av sin... Ja. Kroppsläkt. Men det var en sidosak. Anna-Karin, vad tänker du? Nej, men det jag tänker är ju, jag tycker för dessutom att det här med körsbäret är väldigt bra. Mm. Därför det kommer vi komma ihåg. Jag skulle ju inte vilja äta det heller, det kan jag hålla med om. Det kan vara ganska... Jag förstår helt det här resonemanget, och vi ser ju bara att det ena utesluter ju inte det andra, och därför uppmanar jag ju de som har liksom makten att påverka det här att faktiskt när man har återställt och när man vet att det ändå finns ett pensionssystem som ändå är mer jämställt och där de som är låg- och medelinkomsttagare faktiskt ska kunna leva på det de får efter sitt arbetsliv, så vill jag ändå uppmana om att verkligen se över de här möjligheterna och inte vänta för länge, för det här behövs. Så vi ser ju det här behovet, och vi ser ju också vad som hände när man tog bort det. Och då tycker jag det är lite talande att just Kommunals medlemmar och de här kvinnorna var de som sparade ganska mycket. Även om man har kallat att det gamla systemet gynnade enbart de som var höginkomsttagare, så fanns det ju faktiskt en stor grupp som ändå gynnades av det. Så det tycker jag man ska ta med sig. Tack. Hur ser du på frågefronten? Ja, det kommer in massor med frågor här. Ja, men då tror jag att jag lämnar över ordet till dig, Kajsa. Ja, men vad bra. Då har jag fått in en fråga som är riktad till Tobias. Om man inför lägre pensionsålder för vissa grupper som i Danmark, hur avgör man vilka personer som har rätt att gå tidigare i pension? Du nämnde undersköterskor. Ska det även gälla sjuksköterskor och läkare? Ja, en jättebra fråga. För det första... så hoppas jag att vi kan förbättra arbetsmiljön så pass mycket så man orkar jobba efter det som nu på sikt kommer bli riktålder. Men vi pratar ju precis som Jimmy var inne på, det är ju 70-årsåldern man ska jobba till. Nu orkar man bara jobba till 64, så vi släpper inte det målet. Men vi tror inte det är realistiskt på ganska lång tid att kunna jobba så pass länge. Så där är ett nu, det man kan göra kortsiktigt är att förändra sjukersättningen, regelverket så man kan få det här. Men sen då, så, alltså det funerar det någonstans, du jobbar ju väl för hela livet. Och sen får du gå och söka och få sjukersättning sista åren för att inte bli fattig. Då borde man kunna få den här förtida pensionen. Så att, ja, sjuksköterskor, ja, det är mycket möjligt tror jag. Vi har pratat typ undersköterskor, byggnadsarbetare, kanske svetsare.
sådana tuffa jobb så att man ska kunna få gå tidigare pension. Och då ska man ju inte ha 100% i lön, men kanske 80% och sen skjuta upp sitt pensionsuttag och sen börja ta ut den där. Så att någonstans måste man göra någon, och exakt hur det ska gå till, det har vi inte visat ner foten i. Men det skulle kunna vara sjuksköterska, men det är de här som har de fysiskt tunga jobben fortsättningsvis. Det är de vi då tänker på. Och då tänker jag att koppla till alla rekryteringsbehov. Det kanske är bra också. Plugga till undersköterska, då kanske du inte behöver jobba till 70, men kanske till 67 i varje fall. Där kan du få ta ut din förtida pension, eller 65 eller något annat. Så att, Ja, men tack. Det har också kommit flera frågor som handlar om vad skolan behöver göra. Behöver skolan göra mer för att skapa förståelse för långsiktigt sparande och pension, vare sig det sker via samhället eller individuellt? Och den frågan kan börja med att ställa till Mimmi. Skolan kan inte göra allt, vill jag börja med att säga. Jag företräder ju inte lärare nu, utan studenter. Men jag är ju snart samhällskunskapslärare och oroar mig för att undervisa i privatekonomi, som ju är det man undervisar i. Det finns ju inte något pensionsämne, men privatekonomi. Och där går ju pensionen in såklart, och arbetsmarknad också för den delen. Men skolan kan inte göra allt, och man måste göra en avgränsning. Men det är frågan om hur ska man annars få tag i informationen? Är väl det som är den viktiga frågan. Och kan man göra det genom nudging? Och det skulle visa sig täcka mycket, så det är väl bra. Kan man inte det, måste man hitta ett annat sätt. Men ja, man kan inte lösa allting genom att peta in det i skolan. Men just pensionerna är ju superviktigt för människor genom hela livet. Men det är ju mycket annan kunskap också. Tack. Vill du fylla på någonting där, Anna-Karin, om Folksams roll i detta? Ja, någonstans tycker jag faktiskt att Folksam har en roll i den här frågan. Just för att vara upplysande, och att vi har så många kunder, att vi har så många hushåll hos oss, så ger ju det är ett ansvar för oss att också vara med och bidra i den, för hur vi ska kunna få människor mer medvetna om vad som behövs. Så det tycker jag absolut är en del som vi ska spela. Vad bra, tack. Det har kommit en fråga också som jag tror att du får svara på också, Anna-Karin. Ska denna sparform ha någon form av inlåsningseffekt i likhet med hur en kapitalpension fungerar? Ja, inlåsningseffekten blir ju att man måste bli pensionär innan man tar ut det. Så det blir ju en ganska lång produkt, det är ju tanken. Och jag tror inte att vi kommer kunna göra så att det skulle kunna bli någon mix, eller att man ska kunna dela upp den, utan det kommer ju vara långa horisonter. Precis. Ja, det är många som pratar om mer mos till folket, så behöver vi inte så mycket körsbär. Jag stannar det där. Det var de frågorna. Ja, det har kommit fler frågor, men okej. Okay. Men då tror jag faktiskt att vi, eftersom alla brukar ha sina möten, eller alla kanske inte har webbinarier rygg i rygg, men jag lämnar över ordet. Jag tackar för mig, jätteroligt att ni har varit här, men nu är det Ylva Wessén, vd och koncernchef för Folksam, som tackar. Tack så mycket. Då ska vi se här. Då ska jag försöka avrunda det här samtalet. Och det glädjer mig att det finns ett så stort engagemang och ett brinnande intresse för vikten av pensionsfrågor i allmänhet och privat pensionssparande i synnerhet. Och vi på Folksam, vi vill ju väldigt gärna vara med och skapa de här plattformarna. Det tycker vi, precis som Anna-Karin Laurell framhöll, är en viktig uppgift för oss som en samhällsaktör. Och sen ser vi med förhoppning fram emot regeringens och pensionsgruppens fortsatta arbete. Och vi kan nu konstatera att frågan om incitament för privat pensionssparande och pensionssparbonus numera finns med på agendan som ett nästa steg. Och även om det är en angelägen fråga både för oss och för våra kunder, så kan jag ändå hålla med Ardalan Shekarabi att ta ett steg i taget. Det gynnar oftast att få någonting gjort också. Så att jag tycker att det låter bra. Men nu siktar vi på att få till det där körsbäret på moset eller persiljan på pizzan. Och med det så vill jag tacka alla medverkande. Ardalan Shekarabi, Maria Malmer Stenegard, Mimmi Rönnqvist,
Tobias Baudin, Anna-Karin Laurell och Emma Lindberg som har modererat samtalet. Och inte minst tacka alla er som har varit med och lyssnat på det här webbinariet. Vanligtvis så hade vi räckt över en present till våra talare. Men i dessa tider så skänker vi istället en gåva till WeEffects insamling Hela Sverige mot hungerpandemin. Det här är en insamling som ska stödja och bekämpa hungerpandemin som nu har drabbat världen med att 130 miljoner människor riskerar att gå ut i fattigdom världen över i coronapandemins spår. Så tack och på återseende.